Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Det är tisdag den 17 oktober. Börsen handlar strax under noll denna första dag på rapportperioden. Och jag säger välkommen till Per Andersson och Dag Werner. Jag tänkte att vi ska börja med att titta på hur de rapporterande bolagen gått under dagen. Och då ser vi att Comhem stiger nära 6%. Bredvid Korsnäs ner nära 4% och Investor ner drygt 1%. Något som överraskar eller ni särskilt vill kommentera om den här? Comhem, jag tror inte. Jag tror att det är på grund av den höjda utdelningen som överraskar. Och är väl positivt för aktien då, som gör att den stiger idag. Men annars så tror jag att vi kanske inte billigare ut skulle vara ner riktigt 4% på en rapport som missar med 2%. Men turmarknaden är lite orolig för det som Consumer Board inte lyfter marginalen trots ganska bra efterfrågan. De har inte löst vd någon ersättare. Och det är en hel del kostnader, fortfarande lite produktionsstörningar i bolaget som gör att marknaden blir lite orolig. Här tror du att den här lite då kanske överdrivna börsreaktionen speglar att man är lite orolig så här inför i början på perioden? Ja, delvis. Nu är inte kanske Billerud Korsnäs den ledande indikatorn på börsbolagen. Men förväntningen är väl på vissa bolag högt ställda, tror jag. Är det hög fallhöjd? Ja, det kan bli så. Om ni missar, tror jag, så kan det vara ganska hög fallhöjd. Framförallt på marginalerna. Ja. Vilka sektorer tror ni kommer att sticka ut? Då? Är det några som kommer att dra särskilt? Verkstadssektorn kommer ju dra om de levererar. Eller de kommer vara trendsättaren. Jag tror att du kommer att få se verkstad kommer leverera på topline. Och jag tror att det räcker inte bara med att slå topline, utan du måste även visa att du har lite hävstång på det. Och jag tror att det här kvartalet så kommer man se kanske ett Atlas eller Sandvik som bevisar sin kostnadseffektivitet eller möjligheten att hålla i kostnad samtidigt som efterfrågan drar. Samtidigt som du kanske har ett SKF som har väldigt bra marginal eller volym, förlåt mig, men som har svårare att skjuta igenom prishöjningar på exempel stål etc. som har kommit igenom. Så att jag tror att till exempel SKF missar på marginalen med väldigt bra topline. Och det kommer få aktien att falla. Och imorgon släpper alltså Atlas Copco rapport och vi ska snart prata om förväntningarna på den. Men först ska vi ta en bild som du har tagit idag på Arlanda. Ja, faktiskt fått den här av en kund. Jag har surrat rätt mycket om. Jag tycker Atlas är jättespännande, framförallt med den här splitten som är mellan Epiroc och vakuumkompressor. Och jag är ordat för att det är ett vakuum på analyssidan av vakuumdelen. Jag ska också säga för våra poddtittare att det är alltså en reklam från Arlanda. Och där det står, visst att 50% av alla solpaneler som produceras med utrustning med Atlas Copco och deras vakuumprodukter. Exakt. Jag glömde att jag ska ha sagt det. Men det är, sol växer jättefort. Det var väl den stora överraskningen i IEAs utsikter för mellan 2017 och 2022 förra veckan. Som kom ut förra veckan att sol växer betydligt snabbare och kommer att vara det som driver. Så det kommer att ta över vind från 2018 och framåt. Och vad har du för förväntningar på rapporten? Nej, jag tycker väl att den kommer bli väldigt, väldigt spännande. För den sätter liksom trenden på rapportperioden och inom verkstadsindustrin. Den är väl som alltid rätt så högt värderad. Fast premien är inte så hög som den brukar vara mot konkurrenter. Så att den är lite halvspännande. Ja, det är P24, men tittar man på tillväxten så är det faktiskt Atlas den. Om man tittar på vad man kan förvärva i de två bolagen kommande två åren och den organiska tillväxten så är det faktiskt Atlas Copco en av de billigare på PEG-mässigt. Och SKF faktiskt en av de dyrare på 1,8-1,9. Så att det enda jag är lite orolig för är att marginalförväntan kommit upp 21% för hela gruppen imorgon. Så att den har kommit upp ganska snabbt sista månaden. Men jag tror att det kommer finnas rätt mycket köpare som vill in i storyn om aktien kommer ner. För att man gillar både Epiroc och gillar den här kompressorvakuumdelen. Fantastisk börsresa för Atlas Copco senaste året. Finns det något mer att hämta? Då? Ja, så skulle de här prognoserna infrias, då finns det mer att hämta. Definitivt. Och uppdelningen ligger ju framför oss. Splittren av bolag, precis som Adoliv gjorde för ett tag sedan. Och det är ju väldigt uppskattat av aktiemarknaden för närvarande. Spännande imorgon alltså. Vi har förklarliga skäl talat mycket Ericsson den här veckan. Det här med att Investor gick om CVN som största ägare har skapat rubriker i form av ägarstrid och så i media. Är det här lite överdrivet? Vad säger du? Ja, det tycker jag. För att oavsett ägaren i Ericsson så
det är bolaget i sig och branschen som är i kris. Jag brukar säga att Ericsson är en kombo av SAS och Nokia ungefär. Du har konkurrensen som SAS har och det är aldrig bra att placera pengar i bolag som har konkurrens. Och Nokia, vet du vad som hände med mobiltelefonerna? De missade teknikskiftet till smarta telefoner. Och Ericsson kom på efterkälken här, så att, ja, ägarbilden har ingen betydelse, utan det är branschen och företaget har problem. Och du vill ta till ordet skan, eller vill du först säga något om ägarna? Nej, jag håller med ägarbilden. Vi har sett att ABB har inte varit någon jätterolig resa. Och där ser vi att ABB och Investor också varit involverade i högsta grad. Men det som Per säger, det är branschen. ABB har haft en jättetuff slutmarknad och jag tror att det är mer avgörande än just kortsiktigt än att vara två ägare. Och dessutom vet jag inte om det är en sån jättemaktstrid. Men jag tycker det är skandal, Ericsson, att om man tittar på konsensusestimaten hur de masseras ner, jag tror 40% för 2017, bara sista månaden. Du hade velat haft en vinstvarning. Ja, det borde ju varit en vinstvarning. Liksom. Om rapporten har kommit ut nu och missat så mycket som estimatet kommit ner, så hade det varit en ordentlig vinstvarning. Samtidigt har aktien ändå stigit lite på sistone. Är det folk som borde veta bättre som köper? Förutom Investor då. Det har ju varit på, först var det spekulationen när Molin avgick som, eller annonserade att han ville avgå som Assa, eller vd för Assa, om man trodde han skulle ta över Ericsson. Och sen kom ju Ronneleten, vilket är lika bra, minst lika bra. Så det var positivt. Tillsammans med också att Investor har köpt aktier. Jag tror att det är en ganska blankad aktie. Vi har fått dessutom det skakar till bankerna. Man såg stora bankrapporter som kom ut förra veckan. Banken gick dåligt. Kan tänka sig att en del investerare har, eller fonder har flyttat en övervikt i banker och täckt lite av undervikten i Ericsson som har fått väldigt bra betalt i. Du var lite inne på det när jag pratade om Atlas, att solceller går bra framför vindkraft. Och det var inte länge sedan som du var här och pratade Vestas, så det vill du göra idag med. Och vi kan väl titta vad vi ser på grafen här. Det är prispress, framtida prispress, frågetecken. Du kan väl säga vad det här är för något? Ja, den blå linjen är då egentligen snittvärdet på orders de tar, alltså per megawatt. Och den vita linjen är det de levererar ut ur orderboken. Och det som kommer en ny intressant datapunkt från dess största konkurrent som heter Siemens Gamesa. Vinstvarnade i fredags kväll. Och anledningen till vinstvarning var att de såg en accelererande prispress i USA. Och USA är faktiskt Vestas absolut enskilt största marknad. Det är drygt 40% av leveranserna. Och jag och flera andra trodde att USA har varit ganska skyddad. För de tog väldigt mycket order inför, man ska säga, ett förköp att subventionen skulle försvinna 2020. Så att det här förvånar mig lite att Siemens Gamesa säger att de ser accelererande prispress. Och den blå linjen är, om man tittar liksom när det slutar neråt, det är, om man skulle anta att priserna är flat i Q3 och Q4 jämfört med Q2. De är överraskade väldigt mycket på den negativa sidan med 0,81. Är det här någonting som du har tittat på Vestas? Nej, det har jag inte gjort. Men om man tittar, ja, som grafen visar, så är det lite alarmerande, kan jag säga. Jag tycker som inte om prispress, helt enkelt. Hela sektorn har ju gått från liksom haft en garanterad topline till konkurrensutsatt topline. Så att jag tror att de extraordinära marginalerna man såg det framförallt 15-16, de är history. Och tyvärr i Vestas, det är ett fantastiskt fint bolag i sektorn, men marknaden tror att de ska ha de här rekordmarginalerna för all evighet. Och det brukar inte hända så när sektorn inte växer längre. Vi lämnar vindkraftverk och går över till husbilar. Vi har med en återkommande graf här i Börslunch. Det är lite av en favoritgraf. Tillväxten på husbilar går väldigt starkt. Som vi talade om här lite innan, att det här är faktiskt Sverige och en ganska liten del av Dometics vi ska tala om försäljning. Men ändå. Du tycker att Dometic är undervärderat? Ja, det tycker jag. Du har alltså en förväntad vinsttillväxt som står på 14% och det värderas till P/E 12. Men om vi stannar vid försäljningen, ja. Ser det likadant ut på de andra marknaderna? Ja, USA är deras största marknad. Och det är ju fortfarande... Europa ser väl likadant ut också? Europa ser det också ut, Tyskland och Frankrike. Och varför inte värderingen går upp i Dometic tror jag beror på... Dels finns det en grupptalen i USA, men det är känt och det är inga stora pengar pratar om. Och för andra så finns det en del som är rädda för att vi är närmare piken på den nordamerikanska marknaden, eller amerikanska marknaden, än vad vi bedömer det. Det finns också en stämning som du tycker, ja, att finns en överdriven oro för. Ja, faktiskt. För att den är väl kommunicerad. Och, ena är väl nedlagd? Nu är ena, bara... Precis. Ena nedlagd, så är bara en kvar. Så att det är en liten sak, faktiskt. Jag tror marknaden ändå också tagit till sig. Dels är det att de har missat hävstången lite.
Mycket bättre tillväxt. Nu hade jag tror 10% bättre tillväxt i Q1 och Q2. Du har inte riktigt fått den skjutsen på marginalen som marknaden förväntat sig, som man gärna ville se. Och om man då kanske marknadens opinion närmar piken, så då säger man okej, nu är peak earnings och då rullar man över. Jag tycker själv att den är ganska billig, som du själv säger. 66 kronor. Vad ska den upp till då? 30% upp. Kan vi kanske lite mycket på om de inte gör några förvärv. Men däremot så tror jag att den nya vd:n som kom in från Assa, som har byggt Assa Entrance Solutions från 3 miljarder till 20 miljarder och nu tar ett steg ner omsättningsmässigt, är ju jättebra kille för att fortsätta förvärva inom den här sektorn. Och vi ser flera av deras amerikanska konkurrenter förvärvar ju liksom nästan veckovis. Och det har visat sig väldigt lukrativt och för att driva marginalerna. Så att jag tror när han kommer in nästa år, vi har haft en del utländska kunder som gillade väldigt Roger väldigt mycket. De har sålt färdigt, så är han en ganska bra story för nästa år. Om man jämför med exempelvis Thule, så är det halva tillväxten Thule nästa år. Fast dubbla värderingen, nästan. Jag säger inte att Dometic ska värderas till Thules multiplar. Men den ska åtminstone röra sig uppåt, jag tycker. Vi ska också hinna prata om Husqvarna. I veckan flaggade man för minskad försäljning i USA. Du säger att det är Sears, och det är väl hyfsat klart. Men det är inte bekräftat att det är Sears vi talar om. Aktien sjönk över 4%. Ja, vad kan man säga om det här? Nej, jag vill bara flagga liksom egentligen för Elux också. Husqvarna gjorde ju deras maskinborrverktyg på namnet Craftman. Och jag förstår att Husqvarna kanske gjorde det här, för de ska ändå förlora det kontraktet om 1 till 2 år. Så vi vill skydda låneförluster, men, eller kundförluster. Men Ericsson, eller Electrolux, har ju tillverkar Sears spis eller cookingware. Och det är nästan 5% av omsättningen. Och det som kom, dels hade Husqvarna igår, sen så avgick även deras näst största investerare avgick från styrelsen igår. Så att det är två saker, ganska stora saker på en och samma dag. Och, ska man vara orolig för Husqvarna, ska man också vara orolig för Electrolux, det du säger. Och kanske man är ännu mer orolig då? Ja, nu är det redan taget i Husqvarna. Och det är en mycket betydande mindre del av Husqvarnas vinst, för det är egentligen consumer brand som de har alltid egentligen kämpat med. Så att, på tid så kommer det här säkert driva marginalen i Husqvarna. Men Elux har de, tror jag, ganska bra contribution margin på 15% från Kenmore. Och tittar man, Elux har gått väldigt bra sista året. De har stängt värderingsgapet mot Whirlpool, flera av stora. De som varit väldigt positiva har tagit ner rekommendationen, blivit mer neutrala. Överraskningen på diskussionär marknadsföringen som var stora grejen i första halvåret tror jag blir mindre. De har ju sagt att de ska relauncha Frigadier etc. Så att, och det är väldigt tuffa AHM-siffror september till december. Så att, plus då det här med Sears som kan vara en negativ trigger. Så att jag ska vara lite försiktig på Elux här. Är det någonting du har tittat på också, Electrolux eller Husqvarna? Ja, från och till, men båda bolagen är väldigt, väldigt svåra, tycker jag, för att du har den amerikanska marknaden och du har, som vi återkom alltid tänker på, det här med styr över priset, och ingen av dem styr över priset, så du har alltid priskonkurrens och det är väldigt svårt att tajma en sån här aktie, och vill man då äga en aktie över tiden så är de här väldigt svåra, tycker jag, båda två. Historiskt sett att köpa Elux på EV 07 har egentligen aldrig varit speciellt bra de kommande 12 månaderna. Utan nu ska jag helst köpa en på EV 03-04. Så att historiskt sett 12 månaders avkastning från den här nivån har varit katastrof. Däremot gillar du Loomis. Och du var också här ganska nyligen och pratade om det. Och då var det inför deras kapitalmarknadsdag där de lanserade väntade men höga mål. Fortsatt positivt, alltså. Ja, för de lanserade då högre finansiella mål. Höjde sitt marginalmål från 10 till 12, de når ju 12 i år, till 12 till 14. Och så en ny försäljningsprognos fram till 2021, alltså med 18 till 21. Och den är alltså högre än den förra prognosen. Det är inte bara organiskt, det är förvärv också. Men det ser väldigt, väldigt bra ut. Och vet att då var också det att, då pratade ni också om att de hittills har varit väldigt duktiga på att följa sina mål och leva upp till dem. Ja, vad ska du... Jämför med Securitas, som har inte samma målsättning, men de har vinst per aktieökning. De har inte levererat på samma sätt. Så att sätter man de två emot varandra så har Loomis ett större förtroende att leverera. Jag håller med. Jag tycker Loomis är helt intressant. Och just på den svenska marknaden är det ganska underägd. Det är nästan ingen som äger den. För alla tittar på sig själva och använder ingen cash. Men jag tror att samma misstag som jag gjorde kom hem en gång i tiden och lanserade, så tittade på mig själv och tyckte det var ett dåligt bolag. Så jag tror man ska titta på vad de har levererat, vad de vill leverera, hur cashen funkar i USA. Och de här safe pointen som de nu accelererande tillväxt
till. Så att jag tycker att det här är ganska billigt. Och vi ser också, vi har en graf som visar att visserligen i Sverige, ja, då går det ju brant neråt, men i andra länder och regioner gör det ju inte det. 75-85% av alla transaktioner globalt är kontanter. Mm. Och hur länge till kommer det vara så då? Det kommer att hålla på ett bra tag till, tror jag. Alltså, vi pratar lång tid helt enkelt. Det gör vi. Men har vi fortfarande för möjligheten att förvärva till sig hela tiden? Precis som Assa har gjort länge. Liksom. De har en bra produktionssetup, de köper in volym. De kan trycka ut kostnader än gamla och därmed höja sina egna vinster. Och det tror jag att de kan, det repliken kan vi göra flera gånger till. Och de här safe pointsen som du nämner, där har de alltså en marginal på 20% jämfört med koncernmålet på 12-14. Och den växer ju snabbt, som du sa också. Så det är väldigt spännande, tycker jag. Det är ljust ut för Loomis alltså. Börslunch är slut för idag. Imorgon gästas vi av Nils Brobacke och Martin Hallström. På återseende.